efter 39 minuter. Jag tror han var en av de lyckligaste igår när 90 minuter var spelade. Du har det, Tommy Lehto! Som alla andra, med en underbar, underbar inställning. Brian Spann! Mannen med frisparkar som inte tycker om den låten som har sjungs ganska ofta. Den har skrivits om nu. Men vi får se om vi får sjunga för honom om en liten stund. Petter Forsell! I cupen har han gjort helt fantastiska 12 mål det här året. Det blev inget igår, men hans uppoffrande spel gav inte Interförsvaret en lugn sekund heller. Never Ordil! Igår efteråt så var de ju oerhört tacksamma. Men för att den här resan skulle bli av och så otroligt bra arrangerad. Ja, det här kom lite oförväntat. Mycket känslor idag. En hes röst idag. Men jag är så enormt glad och tacksam. Och ja, vad ska jag säga, så här i våldtider så kan väl bara säga att det står en bråkig skara människor här bakom från olika kulturer, från olika länder som tillsammans skapar en stor familj och gjort någonting tillsammans. Det är någonting jag tycker att vi i det åretska samhället ska ta efter och lära oss av.
I done my sentence. I committed no crime. I made mistakes. Yeah, I made a few. You got a chance and a kick in your face. You wait. Tack för skönsången och...